där borta. Dåligt väder. Vad hittar du? Ja. En bräda. Ja, hej hörni, vi gör en specialfilm, vi testar ljudet. Jag har ingenting med, men jag har Emil med mig. Oj, så kan jag inte göra, så där ska jag göra, så, och så ska jag göra så här, precis. Jag har Emil med mig och nu kör vi med dubbla mickar. Och jag hoppas nu att ljudet är kristallklart. Till backen. Är det inte det, då blir jag väldigt fundersam. Den här filmen kommer ju inte handla så mycket om just själva jobbet i sig, utan jag vill bara veta. Jag vill bara veta om det här fungerar. Jag tänker om att gubbarna hade baracken någonstans. Och så. Allt skit de hade, där snörde de där i gropen. Och funkar det så är det bra. Och så får ni höra Emil också. Det brukar också vara så på där gamla stationer. Så kan man hitta så här, ja men typ soppåsar som de har haft i baracken och bara syla ner. Vi hittade en ketchupflaska från typ 68 eller något sånt där. Fan vad fräscht. Nu gräver vi med den här skåpan. Jobbet är ju bara ett specialjobb. Jag ska ändå frilägga upp typ. Ja, ibland vänder jag på så det. jag tänker, så länge jag inte är nere på någon ljud. Vad jag känner. Ibland så givetvis det är redskap som jag bedömer att jag kan jobba snabbast, mest effektivt och snabbast. Och så har vi bara en kabel här i sidan någonstans som borde komma fram någon gång. Så jag tänker att jag trummar på med det här och så ska jag byta sen. Vi ska frilägga den här rummen. Det är viktigt. Ja. Den är där borta i kant. Den det är viktigt. Kommer jag ta och plocka bort. Här är det nu lite fräckt. Ja. Och då kommer jag nog ha det jag skulle. Jag gillar att stå på knä. Jo. Beroende på hur jag vill vila eller känner mig sugen på att hoppa ner i grå. Ibland kan man sitta som så här. Och då är jag beredd på att hoppa. Då kan jag hoppa ner fort. Jo. Fan vad rädd jag blev när ni sa upp. Ja men upp. Jag håller på att förklara olika sittställningar och ståställningar med spaden. På vilket humör man är. När jag tar upp så här då brukar jag vara lite nej. Och det där tror ni inte är någonting. Det var så utspritt för det ligger en bräda precis bredvid också som är på vindrött. Det måste vara någon skit. Jag har det kopplat från brunnen där uppe. Ja. Ja just det, den jag självfallen vi kollar ner, den gick ju ner hitåt. Det ska ju vara, se. Det ska ju vara en självfallsledning bredvid. Bredvid den. Ja, jag drog bort det.
God morgon hörni. Nu är det en ny dag, fredag. Jag ska ta och gräva fram ledningen tror jag, men vi ska vänta in gubbarna. Ska inte göra något kaos här så att det är fredag. Allt kan hända. Jag vet tur med vädret och jag sa ju det i någon tidigare film att man ska kanske gå och kolla. Nu var jag kanske lite stageat när jag gick och kolla. Jag hade redan gjort det innan jag tog bort all avspärrning. Men så är det med det. Vi syns på en stund. Jag kommer på en annan sak. Oj, zoom, hej. Jag har ju glömt göra ett intro. Jag glömde ett intro. Ja. De som ska kolla på det här har ingen aning om vad vi ska göra. Det enda de vet är att du är tillbaka. Nej, är det? Ja, det tror jag. Oj, zoom, hej. Kanske en Volvo. Nej, du är ju här. Vill du dra introt? Vill jag dra in? Vill du dra introt? Vad ska vi göra? Vad vi ska göra? Vi ska ju så här också. Slå igång den där. Nypa mig. Tissen. Jag vet inte om jag kan ändra det här på... Nu kan jag inte. Nej, jag tror inte du kan det. Tänk om jag behöver svära jättemycket. Vi gillar när du svär. Ja, just. För så här är det ju. Ni gillar ju Emil mer än mig. Har ju märkt. Och Angelica. Nu tog du i. Men du kan få dra, vad ska vi göra? Vi ska gräva fram ledningar. Vi ska gräva fram ledningar. Hoppas att ljudet inte kukar. Ja, det också. Men framförallt byta ut gamla utkommande ledningar från en pumpstation. Det ska vi göra. Då ska Emil berätta också vilka spakar jag ska dra i. Och hur. Ja, då kommer det inte vara någon pumpstation. Ja. Ja, men det blir kul. Hörrni, vi ska sätta igång. Jag stänger av den här och så kör vi igång sen.
Ser du bra där uppifrån? Ja då, jag säger. Det är lugnt. Där var det där såg jag kanten på en Det bör ju vara någon isolering där nere också. ja. Se om jag kan. Oj. Hoppa mig in och se om man får se någon jävla hund. Ska vi ta ner lite mer ovanför det här? Se vad det är med gränsligor eller bort den närmast brunsan. Nej. Där, den här skopan var halva full i sand. Vad säger du? Halva den där skopan var full i sand. Schweingood. Man ser här, det man en kant på en schakt. Jo, jajamän. Jo, vi måste göra något sånt. Det var ju väldigt fint att gräva här faktiskt. Ja jävlar också. Men man vet ju inte heller hur vattnet där går. Nej, precis. Jag tror ju vattnet ligger bra mycket grundare än vad det här gör. Och vattnet ligger ju typ här någonstans. Ska det göra. Jag tar och gör en ramp åt där på sidan så det kommer rasa ner lite. Ja, typ. Jag vet inte om det här det går. Jag vet inte om det här det går ihop eller inte. Här är det den galledningen då. Men då gräver jag ner vart du står då. Ja, och jag ser härifrån i alla fall så ser det ut som att den kan ha lagt en böj direkt här, men den verkar gå så här. Så som spaden ligger nu. Ja men jag tar ner typ en halv meter från vart du är med på knä där. Så borde ju rasa fram om inte Ja, annat. gör det.
Det är det som är så jävla kul med Emil. Han är ju typ som en blodhund när det kommer till att hitta ledningar. Alltså det är... Oftast inte så länge. Men när han får skotta i alldeles för mycket sand runt omkring, då har han en tendens att brinna av. Men det är ganska kul. Jag ska försöka få det på film någon gång, för Emil har inte lätt för att brusa upp. Men om det är mycket sand och han är hungrig, då kan det hända att det brinner. Det där måste ha varit nära. Det vibrerar hela flanellen. Det går inte så nära. Kan sticka ut någon fläns från det här också. Där det går ihop. Det finns större lägen. Det är så fint här, men nu börjar ju de här trapporna komma tillbaka också. Ja, det tackar vi. Du ser den där nere eller? Inte än. Där är den. Ja, högre upp än jag trodde. Kallar för det på. Full bucket doing full bucket things. Jag är som fascinerad över den där regnskuren igår alltså. Ja, kom från ingenstans. Det är så mycket vatten som kom då. Det är typ mer än total mängd snö vi fick i vintras. Ja. Jag fattar om allt det där hade kommit snö istället. Ska jag dra någon här ovanpå eller? Ja, du kan avvakta. Så gå ner och kolla. Det är så jävla mycket kvar på det. Jag bara samlar upp det här då. Ja, jag är livrädd om det är sådana där flänsa vid ledningen, för de sticker ut fan.
nästan dess ibland. Ja, just de där som man slår lös för att få isär dem. Ja. Och idag har vi inte tid att jobba över. Nej. Det är ju faktiskt jättebra. Och det du vill göra nu, det är bara att känna så att inte går någon vattenledning där då. Ja, dels det, men sen även, jag vill bara se vad det är för dimension. Det är det viktiga, så reningsverkarna kan börja plocka upp grejer. Vattenledningen, ja, det är skönt att veta om det bara. För den skull att man slipper vara i närheten av den och gräva. Det var därför jag ville veta om det gick någon. Men jag tror faktiskt, om jag ska vara ärlig, man ser ju i stationen kommer vattnet in på den här sidan, här någonstans. Jag tror ju att de har grävt det på sidan, alltså av brunnvattnet. Ja, det känns ju rimligt. Ja, men man vet ju aldrig. Oj, titta där. Det är ju som någon gjutning där, va? Eller? Det ser så jäkla slätt ut. Ja, här är det gjutet en platta. Och den här inkommande. Det verkar vara, det var bara en fläns. Den kom säkert med brunnen och så har de bara anslutit till den. Det sitter säkert en likadan typ här någonstans för andra ledning. Och så går de ihop. För den här verkar ju nu, den verkar ju snedda så. Det verkar, då går de ihop säkert här någonstans. Säg till om du vill att jag ska skala ner lite mer. Ja då. Eller jag menar en sekund. Här har vi en till fläns. Här verkar den plana ut. Den är 9 prick. Ja, ja. Men då ska jag ta och hålla bom det här. Det här är ihop. Jajamän, här sitter ett Y-gren, här går de ihop ledningen. Ska vi se. Där blir det PVC. Perfekt. Där är vi på banan. Men den bryter upp då, den går ihop till Y och sen går den då typ utsida min larv då. Ja, den verkar gå
Typ här. Så. Ja, men då kan vi ta fram det sen. Eller ja, sen. Oj. Ja. Det kan vi göra. Det är egentligen den som är viktig nu att få fram och se vad det är för dimension. Ser ut att vara någon 160 eller 200. Svårt att se. För sen om vi då ska bort med brunnet här och gör nytt in i station, då vi måste ju ta fram vattnet också. Ja, vattnet kommer komma fram hur vi än gör det. När vi börjar lyfta bort ringarna för brunnen, då tror jag vattnet kommer att rasa fram. Hur gör vi det smartast? Är det smartast att frilägga runt brunnen så här som vi har gjort och så lyfta ring för ring? Eller ska vi ta ring för ring egentligen, och sen låta det bara rasa? För det är ju egentligen inte intressant det som är nu, det här gamla. Sidan, och så får vi lyfta bort ringarna och sen får vi börja trycka ner med oss. För att de här ventilerna och det här i brunnen nu blir täckta, det är ju skitsamma, då ska jag ändå bort. Ja exakt, och så får vi bara frilägga fram det. Så länge vi ser det här så kan man ju bara följa in. Precis. Har vi jävligt tur så kanske vi kan frilägga det här utan att ens vattnet syns. Men vi hade behövt ta lite medvind nu, vi har haft lite motigt på sistone. Ja, precis. Men vi kan ju få ta en kaffe och så funderar vi. God morgon hörni, nu är det ny dag efter helgen, måndag. Vi ska börja ta bort brunnen här tror jag. Ja, jag tog ju då initiativ till att börja ta bort brunnen, känner jag ju. Nej men det ska vi göra och så får vi se då. Vi ska frilägga fram, jag egentligen betydligt mycket mer. Men jag tänker att jag ska inte säga så mycket mer om det. Utan ni får helt enkelt bara åka med och kika. Såna här gånger är det ju guld värt att ha en rotortält kan jag ju meddela. För att då kan jag ju, ja, ni ser ju på bilden hur jag som får äta mig in runt brunnen. Egentligen mest för att det ska bli lättare för mig att plocka ringarna. Ni kommer fatta. Ni kommer att förstå. Oj. Ja, det känns ju som att den kan ryka lite grann. Det hade ju inte gått utan rotor.
Nej, alltså det är ändå... Då har vi ju tänkt till. Ja. Det höll på att hända en grej. Ja, vi kan ju ta bort dem också. Det här är väl ingenting vi ska spara på. Jag tänker att det här är väl inte så superspännande att kolla på, så jag tror jag playar när vi gör något mer vettigt istället. Vi syns på ett tag. Jag tänkte försöka bara få den åt sidan. Är det kanske den vi ska lasta? Ja, den är där uppe bak i Ösgård. Ja, men det här har man koll på. Det gick ju ändå hyfsat bra. Men gräva på sidan då eller? Ja, nu har det blivit riktigt pissväder här bara över lunch också. Det regnar konstant. Vi ska ta, det har varit lite special nu också. Vi hade ju massa gammalt virke som är från typ 1800-talet. Nej men, det kommer från
det är några här som har köpt kåken bredvid. Det är egentligen när det här en stor tomt som är avstyckad till 2 mindre då. Och så är det sålt hus, eller marken är såld för att det har byggts ett hus. Och så har virket där bara blivit kvar. Och det var ju då ganska kraftigt i vägen för oss nu. Eller ja, på ett eller annat sätt. Fråga mig inte hur, så blir det vi som får ta rätt på det. Det är kanske inte riktigt helt rätt, men så är det. Och då gör vi det nu. Så det blir ju då gripkörning. Och så här är det ju många gånger för oss att vi får... Många gånger är det ju så här för oss att vi får ta rätt på saker och det blir lite special och saker som inte egentligen är på vårat bord. Det får vi ju se sen om jag måste hjälpa lastbilen upp härifrån. Det var ju inte kanske... Han var ju modig som backade ner. Det brukar lösa sig. Man kan göra mycket med en grävmaskin. Jag är ganska nära, alltså längst in nu. Jag är ganska nära här längst in nu faktiskt. Jag tror jag vill trycka ner kanten där inne.
Det är ju lite speciellt att gräva från så här som storgrävarna alltid gör, men det är jävligt smidigt såna här gånger är det jävligt smidigt att ha rotortilt och så där. Jag ser inte hur man på ett smidigt sätt hade löst det här annars. Så det är faktiskt riktigt guld värt att ha. Och alla som säger att det inte... De som säger att det inte är lönt att ha en rotor, de har ju aldrig varit vart det har varit besvärligt. Och jag fattar inte som typ i USA hur man klarar sånt här utan. Det är i min hjärna helt obegripligt. Det måste ta så kopiöst mycket tid. Jag tänker jag lägger ner dem och så rullar jag upp de här ringarna i de här. Det hör till. Har du ingen större skopa? Men den gripen, den sviker. Jag provar att lyfta upp den med den. Jag tror den går typ här, men jag ska inte gräva nu, jag ska bara trycka. Det vi gör nu egentligen, det har jag glömt berätta. Där vars Emil står och skyddar sig från regnet, där går det 2 ledningar ut. Och de ska ju bort, de är så gamla och risiga så de ska bort. Och då måste man plugga dem utvändigt och därför breddar vi nu gropen för att den andra, vi har framme den ena men den andra är betydligt längre in, mer inåt det här hållet. Så håller vi på att försöka vi ska ju ta fram dem nu så att man liksom får en bra, bred, fin grop och liksom en bra yta att jobba i. Nu ser ju inte ni det där, men vi har ju även en vattenledning som kommer där. Och så vet jag inte riktigt exakt hur mycket till av det här jag ska ju filma av. Jag brukar känna mig rätt nöjd för vi ska bara ta fram det här. Sen tror jag att vi kommer bli skickat på något annat under tiden det här som det tar ganska lång tid att göra det här.
alltså koppla det är allt som ska göras nytt in i stationen. Och då kan man inte ha oss bara väntandes, då måste vi iväg på annat. Och så kan det ju få vara. Jag vet inte riktigt om ni ser det, är kanske svårt att få en uppfattning om hur djupt det är. Men det här är ju också ett sådär typiskt exempel på när det är bra att man tar ut, att man nyttjar den plats man har att förfoga över till max. Som jag har gjort lite grann här. Jag har ju verkligen försökt att använda alla ytor jag kan och ändå ha en dräglig tillvaro för egentligen alla. Emil och Viktor har ju sin trapp här. Nu börjar det vara lite tight med space och gå mellan, jag har lagt massorna och gropen, men det funkar ju och jag kan ju dessutom ta och skjuta de här massorna lite grann så här så att man får en liten gångväg eller vad man ska säga. Man vill ju gärna hålla gropen hyfsat, alltså kanterna hyfsat ren och fin och snygg. Ni kanske fattar vad jag vill komma åt. Istället var man börjar så som jag trodde inte det skulle bli så här stor apparat av det här. Det är ju kul att man får gräva lite grann också. Om man verkligen tänker på att försöka nyttja de ytor man har så att man inte som boxar in. Man vill ju absolut inte att man ska boxa in sig i ett hörn. Det var det jag tänkte säga. Det här har gått överlag jäkligt bra. Som sagt, jag vet inte hur länge till av filmen jag ska låta det rulla. Det känns som att den kan bli en lång film. Jag hade velat försöka få igång det här med liveandet också. Jag vet inte riktigt hur det ska gå. Jag ska ta och zooma in åter för att ni får se. Precis. Vad heter jag? Kameran av ett tag. Vi har egentligen frilagt. Ni ska få se. Det är ändå gammalt så det är ingenting superhemligt med det här. Sen ska det ju ändå bort och så ska det ju nytt. Så det spelar egentligen ingen roll om jag visar det här sen. Men det vi har gjort nu är att vi har bak i brunnen. Ni ser ju botten på brunnen här nere. Jag ska visa. Här nere ser ni botten på en brunn. Där i sitter det ventiler. Så här. Ja, så där kanske ni ser. Där är det i alla fall 2 ventiler som styr det här tryckavloppet då. De ska ju bort och så ska det göras nytt. Och då har de är ju framme då. Vi är ju framme de 2 stumparna mellan brunnen och pumpstationen. Så det jag gör nu egentligen det är att jag säkrar upp väggarna med ett lite grövre makadamslag. Så att det inte ska rasa in under tiden det är öppet. För det är ett litet projekt det här. Alltså sen just att få det nytt och fint in i station. Så då säkrar man upp så här och här är det ju faktiskt så att desto mer makadam man använder desto bättre är det. För det är ju vikt och så att det då inte det kommer inte rinna igenom. Men nu har jag lagt 4 skopor ner hit och jag tycker det börjar kännas bra. Och det där är då 1632 så sätter vi 816 runt rören. En skopa kanske runt rören så att de ligger skyddade men så att de ändå är lätt att ta bort sen. Eller skotta bort 816. Det är lättare att skotta i 816 än vad det är att skotta i 1632. Så det är lite det vi pysslar med. Sen tror jag det blir stillestånd där ett tag. Skulle jag tro. Men vi får se. Vad verkar statusen vara då, Emil?
hörni, nu börjar vi vara färdiga här för idag. Och jag känner någonstans lite spontant att jag börjar ha väldigt mycket material för att klippa ihop en film. Och så pratar vi lite grann här efter kaffet. Och jag ska bara ta mig förbi här. Vi pratade lite grann efter kaffet om hur det här ska göras. Jag ska ta och visa er. För som sagt, vi har typ grävt färdigt. Men ni ska få se, vänta. Så här. Här nere går de där rören jag pratade om. Där. Och vi har ju grävt fram. Vi ska bara ta och frilägga lite mer här borta imorgon. För jag står ju här uppe, står ju jag. Det är tanken att göra. Sen kommer det här stå. Det kommer få stå, öppet. Vi kommer åka härifrån, verkar det som. Om jag nu har förstått det rätt. Så kommer vi åka härifrån. För att det kommer ta en sån jäkla tid för de som ska göra in i pumpstation sin del. Och så kommer det bara vara avspärrat och så kommer det vara alltid så förpreppat. För att de ska kunna göra sitt då. Och så vet jag inte om det är vi eller någon annan som åker tillbaka hit sen. Så jag tänker att jag avslutar filmen här. Och jag får passa på. Nu tänkte jag försöka få Emil till att säga att gilla och prenumerera på kanalen. Men nu hann ju han åka. Men jättekul att ni hänger med oss som vanligt. Och det är jävligt skoj. Tack för mig, så syns vi i nästa. Hörs!